här handlar om att jag vill bilda en regering och förvalta vårt gemensamma politiska alternativ framåt. Det är vad det handlar om. Det handlar inte om vad jag känner. Så hur skulle du beskriva dina känslor inför Centerpartiet och Liberalerna? Jag är lite frustrerad, kan jag väl säga. Jag tycker att det är så många problem som vi borde ta tag i Sverige. Det händer så mycket dåligt just nu. Alla skjutningar som har kommit igång nu på allvar en gång till. Det finns så mycket politik vi skulle kunna genomföra för att lösa problem i Sverige. Och nu bara pratar vi och sonderar och istället för att verkligen gå i skarpt läge och bilda en ny bra regering. Om det här inte skulle gå vägen på onsdag så har du sagt att du ändå inte vill att Annie Lööf ska få sonderingsuppdraget. Varför inte då? Nej, det har jag inte sagt. Jag har sagt att Annie Lööf får självklart sondera om hon vill bilda en egen regering. Men man kan inte sondera en koalitionsregering mellan Moderaterna och Miljöpartiet mot vår vilja. Jag tror inte på en koalitionsregering mellan Alliansen och Miljöpartiet som sen söker stöd hos Socialdemokraterna för att bilda den regering. Varken politiskt eller matematiskt tror jag på en sån regering. Men är det inte bättre att ändå en annan alliansperson sonderar än att exempel att Löfven skulle göra det? Ja, men det är inte det. Jag tror inte på det politiska alternativet. Vi har just röstat bort Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Det var för att vi inte vill regera med dem. Och jag tror inte att den regeringen blir bättre en andra gång. Utan jag tror att alliansen har mycket bättre förutsättningar på egen hand. Och det är det alternativet jag står fast vid. Tack.